Sverker Holmberg, 73. Jag heter Hugo Hernqvist och jag är 14 år. Jag försöker baka in humor i mina bilder så att folk ska skratta lite. Med humor då så att det blir en extra dimension i bilden och inte bara en ren avbild. Jag vill väl att folk ska titta på bilden och tycka att det är fint eller fult eller något. Min inspiration i alla fall är nog till exempel filmen Blade Runner, eftersom det finns en enhörning i det. Och sen några böcker om enhörningar också. Som ni ser gillar jag enhörningar. Och ja, det är det. Fönstren för att jag tycker de är fina, och eftersom de är som hästar som kan döda vem som helst när de vill, plus ett horn som kan absolut döda vem som helst när de vill, så är de liksom rätt så coola. Och de kan ju dessutom typ bota vilken sjukdom som helst om man dricker deras blod eller så. Att måla med dig. Det har nog varit. Och sen att vi har gjort den här gubben, enhörningen, tillsammans. Ja, det är roligt att få komma hit och vi tycker lokalen är fin. Jag behöver nysa. Okej, nej, det gör jag.